Hej. Hej. Vem är det vi har här? Jag heter Åsa Larsson. Åsa, och var kommer du ifrån? Jag bor i Gävle. I Gävle. Hur känns det att vara här på talangscenen? Det känns jätteroligt och väldigt pirrigt. Vad ska du göra för oss? Jag ska kula. Du ska kula? Ja. Jaha. Men ja, jag har en kompis också som kommer vara med och sjunga lite grann. Som kommer in strax. Jag bara... Vadå, det är en duett? Ja, precis. Men var är din duettpartner då? Kulning användes för att liksom ropa till varandra. Så okay. Vi kommer... Ni kommer ropa på varandra? Ja. Ja. Ja, men let's go. Do your thing. Fun. Vackert, alltså tänk att vara ute på en skogspromenad och bara höra er. Oj, oj, oj. Och så hela modet att ta med sig ett lejon in på scen. Wilhelm heter den. Wow. Ja, det där var magiskt. Du håller inte med, eller? Det var väldigt konstigt. Det var väldigt unik. Jag är inte lika såld som er. Alltså, Sound of Music känns inte så hippt i 2019. Jag ska helt ärlig. Ja, fast Åsa sjunger ju så pass bra så att bara sången... Ja, men jag vill ha en show. Jag vill ha det faktiskt. Ja, det här var underhållning för mig. Do you want that dog to be mad at you? That's all I gotta say. Ja, men nu är det ju inte en hundutställning utan det är faktiskt ett underhållningsprogram vi håller på att göra. Oh, see. You see what I mean? You better be nice. Exactly. God don't like ugly. Ska vi rösta? Ja. Ja, jag vill ha mer underhållning än så här faktiskt, även om Sankt Bernhards hund är imponerande och sjunger bra. Så det blir faktiskt ett nej från mig. Jag tyckte det här var vackert. Jag njöt av att sitta och lyssna på er, så det är ett ja från mig. Håla med, Bianca. Jag älskar ni. Ja. Er. Okej, nu avgörs det på David då, Samir. Ja. Jag där som är med. Alltså, jag har ju svårt att se hur man tar det här vidare. Samtidigt efter den blicken från Wilhelm så vågar jag ju inte annat än att säga ja. Ni är vidare! Vi går vidare! Hej då, ha det bra, hej Wilhelm! Kom, Wilhelm! Hej! Åh, gud, jag var rädd att vi ropade något helt fel och arg. Vi hotade honom kanske, ja. Det var fantastiskt. Men hur blir ni synkade när ni sjunger?
Alltså känslan att sjunga tillsammans med, oftast använder man ju kuling för att locka på djur. Ja. Så det är ju en slags djurkommunikation kan man säga. Men det här är ju någonting helt annat, att få sjunga tillsammans ja. Med någon som älskar att sjunga. Roligt. Grymt. Ja. På många sätt. Nu kan du slappna av. Ja, den här har ju slappnat av hela vägen. Det var ju ingen grej från honom överhuvudtaget. Och det är, jag vill också säga det, det är roligt att någon äntligen kommer hit och skäller ut Alexander Bard. Det var på tiden att någon gjorde det faktiskt. Tack så mycket för att ni kom. Tack så mycket. Ha det så bra. Tack.